var en fisk på flugan där, men det är en fisk också. Jag var inte med där, jag fick inte den. Så nu är jag på en fluga här. Vad har du valt? Jag har en Elkhair Catis. Du har ju en hel serie flugor som... Vad är det för några? Nej, vi har lite olika flugor här. Jag är nyfiken. Vi har lite mygg, vilket är mycket jag kan mycket av här. Much brown, dry, exceptionell, underbar fluga. En av mina favoriter. Black gnat. Ja. Så har vi lite här, det är lite nymf. Klassisk nymf. Vi har en klassisk vådflug, jag har börjat att fiska mycket med. Jag tycker att det är något som man har glömt bort. Jävla bra fluga i vattnet här. Också i olika andra år. Harøer. Underbar fluge. Mm. Klinkhummer. Helt exceptionell tørflue. Er den bra her? Ja. Den bra overalt, tykker du? Ja. Okay. Generelt. Ja, ja. Det er det. Nej, så det er fin nybørgeæske. Og de fluger, vi har, de er inde om let fluefiske, inde om alt klækning, hvad som hænder her i Sødre Sverige. Så der kan man få et bra udvalg her, og en bra hjælp til at få en rigtig fin fluge og et godt fluefiskevalg. Jeg satte på en rakkelhane. Jeg har en oplevelse med rakkelhane. Hassan Norelle og jeg, vi fiskede op i Glomma, og vi havde en aftale, at på morgenen, når vi startede, så gik vi 50 meter ifra hverandre, og så begyndte vi at fiske. Den, som fik første fisken, han slap at stede. Han slapp att laga mat. Och det värsta av allting. Man skulle bädda hans säng också. Så det gällde ju liksom att få första fisken. Och jag startade alltid med rackelhanen. Men han vann en gång över mig därför han använde Europatolvan. Så gick det med det. Men nu så tar jag och... Eftersom jag ska inte ha fisk med hem ju. Jag tar och klämmer ner hullingen på den. Jag har en ask med hullingslösa, men den har jag inte med idag. Ju. Nej. Så vi klämmer ner hullingen här. Du fiskar också hullingslös här? Den är klämt ned. Absolut. Okej. Okay. Nu kan jag fiska här. Vi ska vara rädda om fisken. Absolut. Oavsett om det är bäckeöring eller regnbåge. Har du mer om flugor? Nej. Det är lite vanligt klassiskt. Nu vi får gå ner och pröva lite. Ja. Alltså, du är mycket, mycket duktig fiskare än vad jag är. Min världen, det är spön, lino och hur de samarbetar. Det är min världen. Din världen, det är en flugor och fiske. Ja, vi får gå ner och fiska lite nu. Okej. Börjar du där borta? Ja, jag går längst bort. Jag slipper att gå så långt.